God afton igen. God afton, god afton. La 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 la. Så gör vi. Tjena Kenneth. Tjena Elias. Hoppas allt är bra med er. Ska vi se, vi har några grusgrabbar som ska knäcka en box, tror jag snart här. Aha, Vela Jimmy alltså. Det är ohållbart. Jag vet inte exakt vilka det är, Elias, men Ola och Jimmy tror jag, och om det är någon mer som ska köra en draft. Ska han pessa nu? Mitt i action. Det är lite oklart än vad vi ska öppna. Här kommer han. Mannen, myten, legenden, Jimmy Jungberg. Känner jag mig. Ja, tjenare. Tjo, tjolaban. Det var länge sedan vi sågs. Har inte ens hunnit äta en gubbe. Men maten står i ugnen. I alla fall. Draft. På vad? Jimmy, vad vill ni ha för något då? What do you want? Så är det när man har en tjej som jobbar med hästar, Elias. Kommer hon hem vid kvart i 12? Det är fantastiskt. Har inga black. I have no black in stock. I have no black. Vill ni fundera en stund till eller så kan jag gå iväg och käka så länge? Grabbar.
Vi vill ha det Slobban säger. Jag har inte sett Slobban säga någonting än. Vad säger Slobban? Vad vill Slobban ha? Vad bestämde vi? Nej, de där tar jag aldrig in igen, Elias. Det var fruktansvärt öppna. Men kan jag gå och käka så kommer jag tillbaka om kvart, 20 minuter istället. Då kan ni fundera på det. Jag trodde ni hade bestämt det innan. Nej, Claes. Det vill jag inte vara med om. Fyra MVP. That is impossible. Tjena David. Hur gick matchen i förrgår? Inga arga miner nu, Jimmy the man. Nej, men vi kör om en liten stund igen då, så funderar ni och så går jag och käkar så kommer jag live sen. Jag måste verkligen göra det. Fundera ner och så kommer jag skriva på Facebook sen.